Ja, då var det dags att laga till den här härliga sesampanerade laxen med lite jasminris, lite spinatchili. Vi kommer börja med att koka jasminriset så att det hinner bli klart. Emil? Ja, Peter? Du har nog glömt något, det är inte så. Ugnen, 150 grader. Vi sätter på den. Skönt att producenten är på hugget idag. Vi använder ekologiskt jasminris. Och det här brukar jag vilja skölja lite grann så att man får bort lite stärkelse och lite skit. Låter det stå rinna i några minuter under kallt vatten bara. Snabbt uppkok och sen så ner på ettan, på med lock. Och så får riset stå och svälla så blir det lagom färdigt när resten av maten är klar. Då ska vi ta och steka laxen. Då ska vi krydda den ordentligt med salt och peppar och sen ska vi panera den i de här sesamfröna. Och då har jag lagt upp sesamfröna på en djup tallrik så att det blir enklare att panera den. Så där ska vi panera laxen i sesamfröna runt om. Så där, då ska vi ta och bryna laxen i lite olja. Nu kan man antingen lägga in laxen i en ugnsfast form eller så kör man in hela stekpannan i ugnen. De ska stå där inne i 150 grader i en 10-15 minuter ungefär. Så där, då ska vi ha en superenkel sås till den här laxen. Tre ingredienser. Vi kör lite gräddfil, sweet chili och soja. Rör ihop den ordentligt till en homogen sås och så är den färdig att servera. Så, nu ska vi ha ett litet fräs med lite rödlök, chili, spinat. Klyftar vi ner rödlöken. Chilin, här vill vi egentligen bara dela på den och känna ur den. Sen vill vi strimla chilin ganska så grovt. Ska vi ha lite ingefära också. Bryter vi bort sån bit som vi behöver. Ska vi riva den. Så, då ska vi fräsa de här lite grejer. Så vi börjar med varm panna. Ordentligt med olivolja. Viktigt också att det här bara får fräsa lite grann. Det ska inte ta färg utan vi ska bara få ut lite mer av smakerna av ingefäran och chilin. Sen tar vi babyspinat. Den här fonika är redan sköljd och klar. Annars får man skölja den lite. Och det här är någonting som man gör precis innan vi ska servera det. För annars så dör bladspinaten. Där var det dags att lägga upp. Ja, då börjar vi bli redo för att käka lite. Laxen är klar, ligger på en härlig spinatbädd. Har lite lime till. Den här fräscha såsen med lite soja, sweet chili och nykokt jasminris. Smaklig måltid.